Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av VP-podden. Det är som vanligt jag, Johan Kato och Tobbe Christiansen som ska snacka med idag. Passa på här nu innan vi drar igång och tipsa om att besöka vår sponsor och samarbetspartner Monster på deras olika kanaler och se vad de har. De har säkert något bra erbjudande nära dig alldeles strax. Yes! Idag har vi med oss den mest populära gästen någonsin i podden, Sivert. Välkommen tillbaka. Vet varför? Det är jag som har kollat på mig själv 20 gånger om dagen. Nej, skämt åsido. Egoklickat. Nej, jag blev förvånad. Det var någon som ringde och sa det i alla fall. Jag kollar på mig själv någon gång i alla fall. Jag blev lite irriterad. Jag måste ju faktiskt justera mina uttalanden lite. Förra gången sa jag att jag satt i styrelsen för EVPL. Det är SVK, Svenska Vaporklubben. Ja. Precis. Så var det en massa andra jävla skit som jag sa, tror jag, som inte stämmer. Vad var det då? Jo! Min fru sa att för helvete ska jag tejpa fast i stolen, du kan inte sitta still. Men jag är ju sådär. Jag är lite... Ja, jag har det där lilla bokstavsproblemet. ja precis. Vi får ta med Latifa nästa gång, så får vi se om hon kan sitta still. Jag tvivlar på det. Jag har ändrat det. Förra stolen jag hade, det var en sån här gungstol som man kan sitta och gunga på. Men nu har jag tagit en vanlig stol, så får vi se. Inte lika kul att röra på sig då. Nej, precis. Nej, men så där är det ju. Och sen var jag ett flertal tillfällen som jag faktiskt sa Tystberga. Där vi hade tävlingar förut där Danne Attehagen hade sina tävlingar med UPF en gång i tiden. Men det är Vallberga. Vallberga du menar? Okay. Ja. Och sen så sa han, hörru, du måste andas lite också. Du kan inte bara babbla så jävla mycket. Du pratar så fort så att du hinner knappt säga vad du ska säga. Så. Nej, men så blir det ju. Jag är likadan. Och sen sa han samma sak, att du måste låta de andra svara. Du kan inte avbryta. Du ska liksom ta det lugnt. Ja. Så nu ska jag försöka. Ja. Men det där är ju bland det svåraste. Framförallt som nu när vi är 3 stycken också. Att det blir liksom... det är lätt hänt att man avbryter. För att man hinner liksom inte med. Det är lite lagg och sådär. I tekniken och men det... Man försöker läsa också liksom människan som pratar liksom, nu gjorde han en dramatisk paus, men han fortsatte. Ja, precis. Så är det ju. Ja, nej, men jag tyckte det var ett jättebra avsnitt och vi var superpepp och det var riktigt kul att spela in det, så jag har höga förväntningar idag, Sivert, bara så du vet. Nej. Ja, vi får väl se var vi hamnar, eller hur? Ja, exakt, så är det ju. Vi skulle komma in på ämnet förening, och jag har sagt förut. Ja. Och prata mycket som helst om det. Det gör ju det ju. Så vi hade ju tänkt, det var mycket om historia och så förra avsnittet. Det är lite träning var det ju, men vi tänkte att vi skulle försöka grotta ner oss lite mer i det. Framförallt så är det extra skoj med tanke på din erfarenhet totalt, men extra mycket liksom när det gäller tunga hundar. För det är ju lite annorlunda liksom, när man tränar dem. Ja, det är min erfarenhet i alla fall. Jag har hjälpt till flera mindre hundar och lite sånt där. Men man kan ändå dra en jämförelse att de flesta små hundar beter sig ganska likartat. Och sen om man talar om de här, om man får gå in och säga så mer terrieraktigt då. De är lite hetare och så. Sen när man kommer upp lite kanske i Amstaff, för mig är det en lite större ras. De blir lite annorlunda, lite mer harmoniska, lite softare men ändå tuffare. Och sen när man går vidare till nästa klass då kommer man upp till liksom, som vissa kallar för tungvikten, det kallar jag för mellanvikt när man är uppe plus 35-40 där. Så att det skiljer hela tiden lite. Och som jag vet att Tobbe nämnt förut, det här med det är ju olika återhämtning på olika storlekar på hundar. Mindre hundar kan man köra hårdare med, kanske under en längre period, och de återhämtar sig mycket fortare i och med att de har en mindre muskelmassa. Och en stor hund
kan man aldrig ta ut lika mycket som en liten hund. Nu pratar jag rent generellt, visst finns det undantag. Alltså, men, och de behöver mer återhämtning. Då. Tittar vi på, vi tog upp det här med Göran i Norge förut. Han är fantastisk med sina hundar. Han började med VP bara för att kunna ha någonting att göra på sommaren och träna med dem. Han körde i släde liksom på vintern. Och vad jag har förstått är han väldigt duktig på det. Han började träna VP bara för att liksom ha någonting att göra. Hans hundar är också liksom, jag satt och pratade med, jag vet inte, det var några år sedan när vi jämförde lite. Han sa de har mycket i sig de där hundarna. De vill mycket, va. Och de är självgående på något sätt. Det är liksom, det är genetiken att de ska dra helt enkelt. Så att, men som sagt, han har ju lyckats fantastiskt bra med vissa hundar då. Och som du, Johan, sa, att han har ju hållit på många år alltså. Och han har alltid varit och slagits där uppe i toppen med sina hundar. Det är ingen liksom snack om. Det är ju det som är så sjukt med Göran liksom då. Han kunde ju köra de här, ja men Storm och vad de hette liksom då, va? Och så kom han nästa tävling så hade han 2 nya hundar och de var precis lika jävla bra. Så det är min känsla gällande dem. Det är lite som man har med staffarna. Det där att man får akta sig så att det inte blir för mycket stress. Man får liksom försöka styra all den där energin och all den genetiken. Men det är ju svårt. Så egentligen är det inte så svårt om man vet hur man ska göra. Men det här självegot att man vill att hundarna ska bli bättre och bättre och bättre. Och man har för bråttom. Och inte bromsa när det är dags. Liksom. Att man vill gärna kliva över. De har ju som fantastisk kapacitet de här, om vi tittar på staffar som man ser mest då i den här sporten. Det finns andra hundraser också, men om vi ser att de är ju fantastiskt duktiga när de drar. Och kan man då få dem att dra utan att, som du säger, kliva över det där tröskeln att de flipprar ur helt, då kan de göra ruggiga resultat. Alltså. Det är ju det, man får ju lägga en grund som nu när jag har med den här lilla snurrvalpen liksom. Man får ju liksom lägga en grund och liksom skilja på grejer. Alltså, ja men här kan vi hålla på och liksom, ja man håller på och kampas med allmän eller whatever liksom. Men sen när man kör, som nu, börjar köra in lite lydnadsmoment och så, ja men då är det bara, då ska det bara vara lugnt liksom. Och hålla det nere. Och hoppas att man gör rätt. Jag tror ju så här att min uppfattning är att om man ska få en bra staffel, om man säger en mindre ras, då tror jag man måste ta mer tid på sig under inlärning i början. Så att de måste få tid på sig liksom, och växa in i rollen och dra. Och kunna gå och dra lugnt och metodiskt och fint hela tiden. För att det är så lätt att det fladdrar iväg. Men det är för att, jag menar, om man sätter en kanske ribba, man säger den här säsongen vill jag att ni ska 100, vi säger nu 40 pounds. Och då ska man hålla sig där liksom, och försöka jobba bara upp till den gränsen och få dem liksom säkert. Även fast de kanske klarar 50 eller 60. Men det är just då när man fladdrar iväg där. Det är som jag brukar säga, att man vill träna en hund efter vad vi kallar för en lägsta ribba. Den där ribban, det är den man vill höja hela tiden. Att det lägsta resultatet. Så att om man har ett jättestort spann på bästa resultatet och sämsta resultatet, det visar ju att hunden är ojämn. Kan man då krympa avståndet där mellan bästa och sämsta, då får man en komplett hund. Liksom, så man vet att den kan dra liksom inom de här rimliga gränserna oavsett vad det är för tävling. Men det är svårt alltså. Det är jättesvårt. Och det är det som är grejen med stora hundar. De blir inte lika frustrerade. Det är lättare att träna dem på det sättet. Att ligga liksom på gränsen. Och för att de slutar bara att dra. De säger inte så mycket. Det var mina hundar gjort i alla fall. Om inte de vill dra, då tittar de bara snett och skiter mig liksom. Ger mig fingrar. Så är det. Medan de andra, de mindre hundarna, de försöker hela tiden fast de inte kan. Och det blir den här frustrationen. Och då blir det för mycket liksom.
Jag körde ju mycket som du sa där, Sivert, med speciellt med Bellas skilla. Just det, att man hade mål, alltså första året, första 1,5 året. Jag körde ju i princip bara kval med dem. Eller till en gräns där jag såg att okej, nu får de jobba. Och sen hoppade jag. Och Bella var ju ingen topp hund, men hon var så gammal när hon började. Men hon, utav mina hundar kanske är den som har haft högst lägsta nivå. Hon hade hon hade nästan en nivå. Hon ramlade aldrig ner ordentligt, men hon hade inga sådana här riktiga jättetoppar heller. Men hon var jämn. Men hon var ju 7,5 när hon gjorde debut, så att det, ja. Men om vi tittar på dem, om vi går tillbaks flera år i tiden. De hundar som har varit bra under flera år, det är de som har hållit på ganska länge. De har inte pikat sina hundar som du säger först efter 3-4 år. Alltså många kommer upp till en viss gräns första året och andra året, som vi pratade om förut. De når den här 30 pounds per pounds eller någonting sånt där. Det är ganska, jag ska inte säga det är lätt, men det är lätt ändå att komma dit upp. Att bara man har lite koll på hunden så drar de. Men när man väl ska få dem bli bättre och bättre, då krävs det ett gediget arbete och träna dem. Och då, man behöver tid för det. Alltså. Man får inte skynda så mycket. Det är det som är grejen. Och jag förstår alla som vill med. Jag är lika tav. Jag vill ha nu. Jag vill bli bäst. Men det är jag har haft, om jag säger så här, jag har haft turen att jag inte haft så många som jag förlorar mot. För jag har inte haft några att slåss emot. Jag har mest krigat mot mig själv. Men de gångerna som jag har krigat, och det har varit några tillfällen, de har verkligen känt det där. Fan alltså, nu jävlar. Nästa gång ska jag jobba på det här, för det här var inget bra. Jag måste bättra på det där. Man tar för mycket för givet om man inte förlorar. Att ta en förlust med bravur, som man säger. Och lära sig lite av det. Ja, men det där tror jag det är viktigt att få med sig till alla, just det där att det tar tid. Och har man satt igång tidigt i ung ålder med hunden, så är det fortfarande så att de är inte som bäst när de är 2-3 år gamla. Inte ens i närheten. Vi ser så många exempel genom åren. Hundar som är 7, 8, 9, 10 när de är som bäst. Och det här gäller så många andra sporter också. Framförallt här, för det är ju inte fysiken som är det primära i den här sporten. Även om det ser ut som det. Jag brukar alltid säga det, att få en hund att bli fysiskt stark är jättelätt. När man har, om vi tittar, nästan alla raser faktiskt. För att de har tillräckligt med vilja för det. Eller man kan belöna dem på något sätt. Men att man får dem att ha den här lugnet, nästan rutinen på banan. Och pannbenet Ja, men just det att de faktiskt, de känner igen sig, de är trygga och lugna på banan. De vet ungefär vad som händer. Och så vidare. Och det tar tid att bygga. Alltså rutin får man på ett enda sätt, och det är tid. Det är men det var ju som Patrik när han lånade Fisen förra året. Det var ju första gången Patrik då körde, när det var en massa andra hundar och grejer. Och då Fisen var ju ganska automatisk. Hon visste ju vad som skulle göras. Så att, men det är ju också, där la man mycket tid på grunderna. Vad tror du är, om du säger Johan, det är din hund, de hundar du har haft i elitklassen och du har haft lite lättare. Vad tror ni piken på styrkan, vi talar inte om tekniken, styrkan på den, vilken ålder tror du när den är som bäst? Ligger den på 4-5 eller vad tror du? Nej, jag skulle nog pusha upp den, om man tittar på en Amstaff då. Alltså vi pratar just fysiska styrkan Ja, fast det så starka. Sen det tekniken kommer ju mycket senare. Det kan vi. Men vad tror ni? Jag tror att, alltså tittar man på de Amstaffar eller där någonstans 25 till 35 kilo. Hundarna där, i alla fall det är det jag har mest erfarenhet av. Det skulle jag säga någonstans runt 6-7. Så pass. Beroende lite på genetik och så, men där någonstans tror jag det ändå är 5, 6, 7 år. Där någonstans är de fysiskt som starkast. Mentalt pratar vi 8-9 på de hundarna. Så det är det som är det svåra, för att skillnaden där, tar vi Flash då som ett exempel som jag har mest koll på, han kanske var som fysiskt starkast när han var 5, men då hade han nästan som sämst resultat på banan, för att då var inte huvudet inte på samma nivå som fysiken.
Plus att jag kunde se fysiken på träningen. Jag visste ju hur stark han var. Men vi fick ju inte ihop det på banan för min tävlingsjävel också satte i. Så jag ökade bara mer och mer. Alltså jag var i det mindsetet då. Det var ju där någonstans jag slog om träningen också. För det, trots att han blev fysiskt fruktansvärt stark liksom, så kunde vi inte få ut det på banan. Hade han haft den fysiken när han var 9, när han var som bäst i huvudet. Det är, så jag skojar inte om vi pratar 10-15 pound för pound till på de bästa resultaten han har. Men och det går ju säkert att få dem mentalt och vara närmare sin, alltså den mentala piken närmare den fysiska piken om man tränar annorlunda mot vad jag gjorde i början då. Men det är svårt för att som sagt rutin får man med tid. Styrka tar också tid, men det går snabbare liksom än vad skallen gör. Med några undantag. Det finns ju en del naturbegåvningar. Så är det ju. Just alltid. Ja, men de är ju outliers liksom. Men det finns, som du säger, det finns vissa hundar som är utpräglade väldigt, väldigt duktiga. Som har haft bra tränare. Och så finns det sådana som inte har haft bra tränare men har gjort bra på sig. Tänk på de hundarna som har varit genetiskt så bra, eller om man säger så, strukturerade på att vara bra i den sporten om de hade fått rätt träning. Ungefär som du säger med Flash. Om du hade vetat den kunskapen han hade i tidig ålder med honom, hur pass mycket bättre hade han inte blivit? Precis. Jag vet liksom inte det. Men det är det handlar om, va? Ja. Utveckling, eller hur? Ja, men och det är det jag tycker är så skoj. Nu har vi hållit på med podden, vi är inne på vårt 3:e år nu. Och framförallt det sista året när vi har haft nästan bara gäster, så har jag ju reviderat all den träningen jag gjorde de sista åren ändå. Och vi har tänkt om jättemycket. Vi tränade alldeles för stor volym av icke styrkebildande träning egentligen. Alldeles för lite teknik trots allt liksom. Trots att det var det vi fokuserade på. Alldeles för hög procentuell belastning mot vad som behovet var egentligen. Olika delar av året. Jag vet som du lagt upp din träning nu, Sivet, med att ha en grundträningsperiod. När man, alltså nästan lite oscillerande träning, liksom att man där man bygger upp det långsamt liksom, och upp och ner och man varierar liksom. Och självklart, jag hade inte den här kunskapen då och jag har fått den det sista året, ska jag säga, över hur man kan göra. Men det gör stor skillnad med att bygga på sig alltså muskelstärkande träning. Hur den funkar rent fysiologiskt. Liksom. Det är lite samma här, Johan. Liksom, jag tänkte om en jäkla massa. Och jag kommer ju, trots att Fisen var ett freak som hon var, så kommer jag ju köra upp den här lille väldigt annorlunda. När det gäller, den styrkebyggande delen. Så jobbar jag ju alltid mycket med vagnsteknik. Det gör jag ju. Men just det här fysiska. Och bygga upp alltså självförtroendet, alltså bygga skallen på de staffarna är ju som sagt man får, kör man på stress så kommer det bita i röven förr eller senare, tror jag. Just det att men du pushar dem över gränsen för ofta och sen kommer strulet liksom. Så att Jag tror att många med lite mindre hundar kan ta till sig mycket av framförallt inträning då med stora hundar. Sen så kan man, när man har en mindre hund som kan återhämta sig mycket snabbare än en stor hund, så kan man ju på det sättet kan man få in mycket större volymträning utan att bryta ner hunden för mycket. Men framförallt så tänker jag väl på när man har kommit en bit in, ska vi säga. För i början, när man, framförallt om vi tar en mindre hund, så är DV-runder på runt 2 kilometer. Kanske i början får bygga trygghet i selen och bara liksom få volym i att ha sele på sig. En vettig sak liksom. Men när man har kommit lite längre så är just att man kanske går ner på mycket kortare sträckor, tränar mer
kan säga, strukturerat vad gäller styrketräning med teknikbiten i liksom. Och ha en plan framför allt, tror jag. Det tycker jag har sett genom åren, att alldeles för många har ingen plan med sin träning, utan man kommer till träningen och sen så, ja, men då gör vi det idag. Ja, vad hade jag förra gången? Ja, precis. Det är det. Vad ska du få reda på informationen? Det är inte lätt alltså. Exakt. Det är som jag sa i början, man visste ingenting. Man provar sig fram, och jag har gjort så förbannat många fel alltså med bland annat Texas då, och faktiskt fortsatt med Tiger också. Och då har man liksom ändrat efter varje hund och tittat tillbaka och märkt att även om jag har samma storlek på hundar, så är det fortfarande individer. Så man måste liksom de måste tränas på likvärdigt sätt, men på lite från andra vinklar, får man säga. Man får tweaka lite här och där liksom. Ja, man måste man måste prova sig fram, för det finns ingen schablon på hur man ska träna en hund. De flesta som tränar hundar, all träning är bra träning, förutsatt att de inte övertränar och skadar hundarna liksom. Men som jag tror nu, som du sa, många av de här mindre hundarna, och det är inget fel med det. Jag tror att de flesta som tränar, de tränar mest konditionsträning för mig. De tränar ingen styrketräning. Och de tränar ingen teknikträning heller. Och för mig är liksom nummer ett. Det är tekniken. Det är nummer ett. Och det är lite som jag brukar säga också, just det att om du nu inte har tid att köra liksom 2-3 pass i veckan, eller du bara kan köra ett, men se till att det blir ett bra pass och någonting som ger någonting liksom. Ha en plan helt enkelt. Ja. Ja, men jag har ju märkt det när jag ibland har gått ut med mina hundar och ska träna. Ibland har jag haft en dålig, personligen har haft en dålig dag. Då känner jag att det finns ingen mening för mig att träna, för det kommer bara färga av sig på hunden. Då skiter jag i det. Då står jag över det passet. Och det är samtidigt, om jag märker att hunden inte är på G. Jag märker direkt om jag tar fram selen, om de vill dra eller om de inte vill. Nej, jag tvingar inte dem. Jag skulle aldrig vilja jag vill inte tvinga mina hundar att dra bara för att jag ska dra. Vill de inte, då gör vi något annat istället. Det är bara så. Och det är det som jag tror är ganska viktigt. Som den här träningen nu. Jag vet inte hur vi ska gå in på träning och prata. Men kan vi prata runt lite allt till och från där. Vi behöver inte få scratch, utan när jag tränar som min uppbyggnad nu. Jag har ju en viss plan här över vinter med styrketräning och allting. Men jag har den här tron att man får inte göra träningen för monoton. Det får inte vara så lite. Man måste ändra lite. Så jag kör 3 veckors cykler. Så jag kör varierar under 3 veckor. Efter 3 veckor, då ändrar jag på träningen. Så jag kör lite annorlunda träning 3 veckor. Och sen efter det så kör jag en tredje. De här 3 veckorna, 3, 6 och 9 veckor. Sen börjar jag om från början på vecka 1. Så jag har typ 9 veckor med 3 olika perioder. Men det är för att det inte ska bli så tråkigt. Både för mig och hunden. Och samma sak under de där, när man ändrar på det för att få bort det här monotona, det är att man kan ändra vikt, man kan ändra längden på dragweight, man kan ändra hur många gånger man drar teknik med vagn. Man kan hela tiden ändra och variera hela tiden, så att det inte blir samma sak hela tiden. Utan det är hela tiden nytt för hunden och försöka få det roligt, så att det blir att hunden också upptäcker att det här är någonting som jag inte varit med om förut. Vad är det här? Då blir nyfikna med det. Och försöka få den nyfiken. Och det gör ju att man får den här bra kontakten med hunden också hela tiden. För att kör man hela tiden samma sak. Hunden lär in sig det där beteendet. Till slut så det blir som en robot. Det är kul. Och man vill ju ha det här samhörigheten. Vill jag i alla fall ha med mina hundar. Men jag tror, vi snackade ju om då när du la ut den här planen offentligt. Alltså just det att ha en grundidé som du har då. Och sen tror jag då, där har vi en stor skillnad mellan stora och små hundar med. Det är just det där att stora hundar, men de blir uttråkade fortare. Det är precis som du sa innan, just att vill de inte dra så ställer de bara titta ut dig. Det är lite så att just att de mindre går pusha hårdare på det sättet. Som jag, alltså med fisen då.
jag byggde ju henne till 80% med en 700 meters DV här. Och det var samma hela tiden. Men grejen var ju att hon visste ju hon fick sin jävla flirtpole efter varje pass då, va? Så det var ju bara rätt in och vänta på flirten. Så att, ja. Men där ska man ju med sig att vissa individer funkar ju den monotona bra för. Ja. Men också så att man själv, för jag kan tycka också att jag försökte också variera. Jag varierade oftast plats jag tränade på, för att då blev det någonting annorlunda. För jag tyckte också att det blev tråkigt till slut. Liksom. Sen har du en stor hund och du inte har vagn till exempel, om man ska köra lite tyngre start och stopp, eller om man har släde, då blir det ju helt plötsligt ett logistikproblem också. Så då kanske man vill vara på samma plats hela tiden för att man ska ha alla sina grejer där. Liksom. Och då gäller det ju ännu mer att tänka till att hur man varierar. Och just där med att ha någon typ av vågform i sin träning, att man börjar lite lättare och sen så kanske då under den här 3-veckorsperioden så kommer man upp på ett liten topp, och sen när man börjar om på nya 3 veckor, säger vi, så går man ner och har lite lägre vikt i början, och sen så kommer man upp på en ytterligare lite högre topp. Så att man hela tiden kan liksom gå uppåt, men det kan inte bara bli tyngre och bara jobba tungt hela tiden. Jag kommer ihåg när jag snackade med Niklas Far, det var länge sedan, vi snackade just träning. Och han körde med Humla som då var fantastisk. Och även Devil, men han var gammal redan då. Han körde ju samma vikt alltid. Han bara varierade plats, terräng, det ena och det andra då. Så han var väl mycket, gick ut i terrängen. Så att, ja. Och det funkar ju tydligen det med. Men du behöver kunna läsa din hund ganska bra. Och så hade han mindre hundar också, vilket gör att det blir lite smidigare liksom. Ska du asa 45-50 kilo kedjor efter dig i skogen? Ja, det är tufft liksom. Det var som när jag hade Easy. Vi körde DV uppe på Fylling. Ja, men uppåt där ni har ett huvudkontor. Det är ju ändå 3 kilometer upp. Jag menar, jag har mellan 24 och 32 kilo i ryggsäcken på cykel upp liksom. Ja, det var inte så spännande. Nej, så det där är verkligen... men jag tror just det där att man lägger mer fokus på styrketräning. För det får man också med sig. Alltså där kan man jobba in rätt mycket teknik i det också. Jag vet, jag hade ett avsnitt här med Martin. Ja, vi pratade med Martin Nielsen här för ett tag sedan och med Gammelbella då. Eller Gammelbella, jag vet inte, men Bella i alla fall. Han hade ju aldrig vagn i princip. Men hon var ju jätteduktig framför vagnen. Men de jobbade ju jättemycket med andra delar. Det är fantastiskt bra att kunna ha vagn, men det är ju inte ett måste för att få till en hund som har ett lugn och rätt teknik och som är stark. Men Martin Nielsen och Martin Junhav, det är kanske de två som har haft bäst band till sina hundar som man har sett under de sista liksom 8-10 åren liksom. Kan vara så. Det finns säkert någon till, men de man direkt känner liksom den här speciella kontakten med sin hund och liksom det är ju de två. Och det bygger ju inte den speciella kontakten med en hund under stress. Nej. För då har de ju stängt av. Det gör vi ju själva också. När vi är stressade så då får inte hjärnan tillräckligt med syre, och då kan vi inte ta rätt beslut och vi kan liksom inte knyta an till andra. Alltså så. Nej. Det är samma sak med hundarna ju. Men det är det som händer med mitt liv. Jag fattar. Nej, men det är ju det. Ska man vara ärlig, det här kanske är impopulärt, men då vi snackar om det här med styrketräning och kanske köra lite kortare och grejer. Man ser ju så mycket som läggs ut då, men DV-runder och annat, där man själv reagerar på att det där är ju, det ger ingenting, utan det är bara en promenad eller social verksamhet eller whatever liksom. Det såg ju ut mycket så. När jag började så tränade man ju så. Då hade du en 30 kilos hund så hade du 8 kilo kedjor ungefär, för det fanns på Biltema. Och sen så gick du din 3-4 kilometers runda. Och alla hade den typen av belastning på hunden. Alla hade ungefär samma. Och så gick man den i maklig takt och så pausade man halvvägs och så gick man mest och snackade med varandra. Det var en social verksamhet som var supertrevlig.
Men det var ju ingen vidare träning för hunden. Nej. Yes, men ja, sociala DV-rundor finns ju en plats för det också. Även med större hundar. Men frågan är om ska vi försöka vara lite mer detaljerade. För vi har pratat ganska brett och sådär om det nu. Snabbt kanske då när det gäller nybörjarhundar. Som verkligen precis i början. Vad är din idé där, Sivet? När du har en hund som kommer första gången och som känner, eller rätt sagt, den kan ha sele på sig och tycka att selen är okej, liksom. Ja, nummer ett är att det är selanpass, att de känner av. Man får läsa hunden om de tycker att det är okej med sele. Ja. Och just det här, när man provar en sele i början, det är viktigt att den sitter bra också, när man väl börjar. För att har man en sele som sitter fel, det kommer hunden märka och det kommer inte kännas bekvämt heller. Så det är liksom så att många säger så här, jag är bara nybörjare, jag vill bara testa på. Men det kan liksom göra så att hunden inte tycker det är roligt om det sitter fel eller inte är blodbekvämt. Man vill ju liksom ha bästa förutsättningarna för att när en hund blir under inlärningen liksom. Så att det inte är något störande moment, att det skaver eller någonting sånt där. Så det är nummer ett, tycker jag. Och sen när man väl gör det man behöver inte ha någon vikt på. Med tanke på dagens hundar, om man ser hur mycket de drar i koppen, så är inte liksom att lägga på lite vikt för mig, det är inte fel. Nej. Så länge de kan dra liksom. Men nu pratar vi inte om här i Jussens vikter, men låt säga vi pratar en hund som väger 20 kilo som kommer. Där kan vi mycket väl lägga på. Jag pratar ju som vanligt, jag pratar alltid dragvikt då. Runt 5 kilo, det är utan problem. Så att de kan liksom gå med den här vikten. Men att det blir lite motstånd, att de känner att det är något som stramar emot bara. För att lära sig det här inlärningen. Det handlar inte om att köra stycket, utan just att de känner av att det är någonting bakom. Va? För många kan, när de börjar dra, vända sig om och titta, oj, vad är det för någonting som är där bak? Jag vet att förr i tiden låter som jag är 100 år, men då pratade vi mycket om en sån här, vad fan heter det? Man var så oljud och man hade en massa flaskor med stenar i som skrammelträning. Jag känner liksom, det är inte nödvändigt. Jag tycker inte det är så många hundar som reagerar på det längre. Alltså, nej, jag tycker inte. Det är enda hundar som reagerar på det är vissa hundar som kanske är lite, de är lite skraja, lite sådär. Men har man en vanlig hund, de bryr sig inte ett dugg. Inte vad jag har sett i alla fall. Så det kan man liksom skippa då. Såvida att man har en hund som är så att den reagerar väldigt mycket. Och det finns ju vissa hundar som gör det. Nej, men lite lustigt att du tog upp det här med flaskor, burkar, heter det. Det är ju där jag kommer börja med den här lille. Då. Men det handlar ju bara om att han är ung och inte ska ha någon belastning överhuvudtaget. Då kan man göra men någonting som skramlar lite och Så det. Ja visst, man kan testa, men de hundar jag har sett liksom, som kommer, nu kommer du börja väldigt tidigt med din hund. Ja, precis. Men tittar man på hundar som kanske är 8, 9, 10 månader. Jag har faktiskt inte kommit i kontakt med någon hund som har varit rädd för att det skramlar. De har mer reagerat på att det är någonting bakom som tar emot och sådär. Så att, jag tror jag har sett en hund med alla år här med gruppen. Jag tror jag har sett en hund som tyckte det var liksom, problemet där var inte så mycket kedjorna, utan det var det att han var väldigt rädd om sin röv när det gällde allt liksom. Men det är den enda hunden jag stött på genom alla år här. Så det... Den hunden kan ju så ha andra problem också med andra saker. Ja, precis. Det är det. Precis, det brukar hänga ihop med andra saker. Precis som du säger, det är min erfarenhet också. Att det är lite som, de är väldigt rädda för att någon är bakom dem. Punkt liksom. Och om det är en människa eller om det är ett träd eller om det är en kedja, det har ingen betydelse. Nej. Sen finns det ju som nu, jag vet inte, men som mina hundar, de kommer i spökåldern typ i 7-8 månader och sånt där. Då kan de reagera på allting liksom. Framifrån, bakifrån, få se en uppifrån, och kan bli helt konstiga i huvudet. Men det brukar gå över ganska snart. Liksom, så att, jag märkte det på dobbarna med. De kunde ju rasa in i spökåldern, alltså just som du sa, med den åldern så kunde det komma en
liten släng igen senare när de var liksom närmare 2 eller så. Ja, jag tror att mina var typ i mellan typ så här 6-7 månader den här gången och sen kom den till kanske strax efter 12-13 månader någonting innan. Det är ju olika mognadsfaser som kommer med olika hormoner. Så att, men efter det så har det varit ganska lugnt. Som jag sagt, jag har haft tur med mina hundar. De har varit harmoniska och levt tillsammans. Ja. Men i alla fall, om jag går tillbaka där och tränar hundarna så tror jag det är viktigt att man vänjer hunden och att det är kul. Liksom. Och, vi pratar om då belöning. Och jag vill ju verkligen poängtera att det är skillnad mellan belöning och att beta. Alltså att om man jag har den här filosofin att när man tränar en hund och drar, då jobbar jag väldigt nära med hunden. Jag kan belöna hunden när jag står bredvid hunden. Och sen går jag 1 eller 2 steg och ställer mig där. Och sen så låter jag hunden komma. Och när hunden kommer fram till mig så belönar jag den. Och så ställer jag upp igen och så går jag några steg och sen så kommer jag. Jag gör inte så som jag har sett många göra, att de går med hunden med belöningen framför nosen och går bak, backar hela tiden. För att jag tycker inte det är rätt sätt. Alltså jag tycker att hunden ska komma för att den ska komma till dig och när den kommer till dig så får du belöningen. Ungefär som du sa när du är ute och kör dragweight. När du är klar med dragweighten, då vet din hund att den får laja med den här flörtpolen. Det är belöningen för honom och det tycker jag är skitkul. Så att du är ute och drar dragweight och springer med flörtpolen framför nosen på honom hela tiden i 2 kilometer. Det är ungefär en jämförelse. Det är samma grej tycker jag. Och tanken med belöningen är ju att den ska ju förstärka det beteendet som man vill ha. Alltså det är ju skillnad på belöning och muta. Beta för dig är ju en muta. Liksom att du mutar hunden att göra det du vill att den ska göra. Och det är ju en stor skillnad. Jag kan se en fördel med att ha godisbiten framför. För att locka fram hunden och jobba där. Jag kan se fördelarna med det. Men jag köper det du säger när man tänker på att förstärka det beteendet som man vill ha. För att då blir belöningen, det blir väldigt tydligt att det är en belöning. Att du har kommit till mig, pang, här har du belöningen. Om det är godis eller om det är vad det nu är, det har egentligen inte så stor betydelse. Så länge, tycker jag då, så länge lugnet finns där och att hunden förstår. Det är svårt att veta i situationen. Liksom. Jag tror inte på det. Jag tror inte på att ha belöning och visa godiset. Jag vill att belöningen ska komma pang när det är dags för belöningen. Så att de gör själva grejen. Och drar man för långt då, 3-4 meter, det är det för långt. Du ska jobba jättenära hunden. Jobba 1 meter ifrån. Låt den ta 2-3 steg belöna. Gå tillbaka och så ställa upp. Och jag är också den här att jag ställer alltid upp från scratch. Jag går inte fram till en hund och sen låter den komma fram till mig 2 steg. Och sen belöna. Och sen backar jag 2 steg och sen låter den gå 2 steg till. Utan jag går upp och ställer upp från början precis som det är en ny start. Så att de lär sig från scratch. Det tar längre tid. Men så känner jag liksom att jag vill att de ska lära sig momentet från början hela vägen. Och sen från början drar de bara 1 meter. Och sen efter ett tag klarar de av att dra 2 meter. Efter ett tag drar de 3 meter. Men fortfarande går jag alltid tillbaka från början och startar från grunden. Alltså få hela tiden med basen. Jag hoppar inte över det liksom. För mig är det viktigaste. Det är starten. Det är att ställa upp den. Och det är det du ska träna. Och sen att du kan dra ut på varje drag liksom 1 meter eller 2 meter eller 3 meter. Det tar tid, men det kommer löna sig i längden. Alltså. Det är en sån sak då det här jag sa innan att jag tänkte om vissa saker och sådär. Just det där att göra startmomentet vid vagnen, liksom att repetera det varenda en gång. Och verkligen ställa upp hunden och så. Det har jag ju slarvat med innan. Men det var ju lite sådär. Ja, när saker och ting satt och det gick lätt och det var rätt automatiskt. Ja, men då flamsade man lite. Så att jag håller med där med. Men vet du varför man gör så? Det är för att man vet att hunden kan det där momentet. Då känner man, jag behöver inte träna på det. Nu vill jag träna på det andra. Att han ska gå 2 meter eller han ska gå 3 meter. Men det är fel. Jag tycker det är fel. Fortfarande är det så att
basen är grunden för hela draget. Starten. Får du till starten, det är den du ska träna. Sen att man har bråttom, man vill att de ska lära sig att dra 2 meter när man ska dra 3 meter. Och just det här att nu börjar hunden dra, nu vill jag att den ska dra 4 meter. Så jag backar med godis och så jagar. Men jag menar, det man har märkt oftast på många hundar som tränat sådär, det är att hunden stannar oftast i förtid om den inte får belöningen och sånt där. Så att de ska inte gå för godiset. Godiset för mig, det är en belöning när de har gjort det momentet. Och då ska man se till så momentet inte blir för långt. Man gör kortare grejer. Och det som händer också när man gör väldigt korta grejer, då kan man samtidigt jobba på rätt teknik. Är det så här att de har dålig teknik och man låter dem gå 4-5 meter, då lär man in en hund fel teknik. Och det är det svåraste som finns. Det är att avvänja en hund med fel saker. Alltså. Det är jättesvårt alltså. Har de jag kan ta vissa grejer, alltså ursäkta uttryck, det är ett helvete. Då får de ändra det. Ja, jag kan ta ett exempel. Vår kära lilla Svea här. Då just det här att få henne att gå rakt. Alltså det är ett jävla nötande. Det är det. Och, ja, det är svårt. Det är jäkligt svårt. Och ju längre man har låtit det vara, desto djupare rotat är det ju. Om man fångar en sån grej direkt, ja, då är det lättare att ändra det och få det rätt. Om man tittar på i tävlingssynpunkt då, om man tittar så som du säger då, en hund som drar snett, den tappar jättemycket moment i draget. Vi har ju mätt upp det där lite med att se hur mycket det skiljer och sånt där. Det är en jättestor skillnad om hunden drar till vänster och sen ska dra fram. Och det är många hundar som drar snett. Och då gör ju liksom att det blir svårare. Och många, de låter det gå så. Då låter hunden gå snett fram tillbaka. För mig, jag skulle bryta på en gång. Det är inte rätt, man måste bryta. Jag är likadan när det gäller det. Ja. Och då är det så att det finns olika, jag vet inte hur reglerna är, men förut, om man tittar på vagnen på påkopplingen där. Förut har vi haft en krok som sitter fast i själva snöret längst fram. Så att den inte kan, den rullar inte, den sitter kvar. Och har den där, då underlättar det för hundar som drar snett. För de får vrid och moment hela vägen och går vidare. Däremot som nu på nya vagnar har de en ring som löper jäms med linan. Och när de gör det finns flera, både för- och nackdelar. Nackdelen är att de tappar jättemycket moment. Den rullar, de får ingen vikt. De drar bara det där jävla snöret fram och tillbaka liksom, springer fram. Men då får inte vagnen framåt. Fördelen är att om man har en hund som går väldigt snett och är väldigt het och hoppar, om den går snett och ringen sitter fast, då kan det bli en felbelastning på ryggen, att de trycker lite snett. Och det kan göra att de skadar sig. Så jag förstår för- och nackdelar. Jag är för att man ska ha en fast ring för att få ut maximalt drag. Men då ska man ha en hund som går rakt också. Och jag förstår de som säger att nej, jag tycker inte det är bra för att mina hundar kan skada sig. Full förståelse, men varför lär man inte hunden att gå rakt istället? Det är min pet peeve liksom, när det gäller alltså just när man ser hundar som då drar snett, eller man har hundar i gruppen här liksom, ja men det blir fokus på det, för att jag tycker att det går att lära in. Jag hade ju Skilla, jag vet inte om du visste det, Sivert, hon hade ju ett balansproblem sen födelsen. Ja, du har nämnt det. Ja, och jag menar, på en vinter fick vi ju henne från att kanske gå snett 8/10 drag till att gå snett 1/10 liksom, bara genom att liksom, ja, mota henne det ena eller andra. Hon fick inte gå snett helt enkelt. Vi jobbade med det. Och kan man lära en hund med balansproblem att gå rakare i varje fall, ja, då ska det gå med alla liksom. Tycker jag, men ja. Jag vet att... Ja, förlåt. Nej, men kör du, Sivert. Jag vet att det är flera som har lagt upp som reglar på banan. Ja. För att hunden inte ska kliva över och hålla sig mitt i. Som det, förstår jag menar? Så att de får en lite mindre bana att gå på för att gå rakare. Men som jag har märkt så
grejen är att det är inte att reglerna som gör att den går rakt, utan det är reglerna som reglerar att den inte går till höger eller går till vänster. Den stompar inte hunden sådär. Så att då finns det liksom, har man en hund då, alla hundar går inte vänster och höger. Vissa drar sig mycket till höger eller vissa drar sig mycket till vänster. De flesta drar sig faktiskt till höger. Oftast mot publiken. Mot plexit, ja. För det är den öppna ytan. Jag såg det på Flash. Han drog oavsett. För på din räls så gick han åt vänster. För där hade vi, där plexit är på vänster sida. Men i Göteborg till exempel, där plexit är på höger sida, där drog han åt höger. Som drar mot den öppna ytan. På rälsbanan är inte lika bred, så det är inte lika markant. Men tittar man på grusbanan som kanske är 3 meter bred, då blir det så här att, som då säger, om man är en bra handler, då vet man ju att hunden går så där. Då ställer man ju upp vagnen väldigt nära sidan. Så att den får ett bra moment. Även om den går inte i kanten så får den ganska rakt drag. Och det finns flera som gör så. Som är och det är någonting man lär sig med tiden helt enkelt. Och det är ju lite, alltså, just det där, rälsen, ja, den är fantastisk. Men det är ju det, hundar med dålig teknik, de tjänar ju på att banan är så smal. Ja. Det gör de ju. För de kommer liksom inte så långt ut. Men så är det ju, plus att du har infästningen mitt på vagnen, vilket gör att du får en helt annan... Precis. Oavsett vilket håll det drar. Blir annorlunda. Ja, det drar ju hela tiden, ja. Precis. Jag tror just det att om man reglar till exempel funkar det aldrig på Flash. Han tog bara ett steg upp, för han sket ju fullständigt. Det låg någonting i vägen till exempel. Men hade jag jobbat... Jag tror att det kan hjälpa på en del stora hundar också, som är lite mer rädda om sina tassar. Så. Men jag tror att om man gör så som du säger, Sivert, att man man jobbar väldigt nära, och att man även där, att man, bara för att man har tagit sig 3 meter, så betyder inte det att alla drag ska vara på 3 meter, utan man ibland faktiskt går tillbaka och så vidare. Men just att man håller sig nära tills hunden har korrekt teknik på 1 meters avstånd. Så när man har många bra drag med rätt teknik, då får man gå vidare till nästa steg, så att säga, i utvecklingen. Det finns vissa hundar som har märkt som har varit duktiga på att dra, men fortfarande har gått till vänster, gått till höger, gått till vänster. Man ska inte gå in och nämna vissa hundar, men den hunden tävlar inte längre. Nej, men jag kan göra det. Turbo. Var det Turbo? Han gick tills han smällde skallen i väggen, och så vände han gick åt andra hållet. Så han gick och studsade med alla väggarna. Han drog ju, men fortfarande det small hela tiden. Men det var ju lite som vi snackade med. V2 också. Veto. P-Lottas. Han gjorde ju samma sak också. Det var det. Vilka? Veto, ja. Vi har haft många hundar som har gjort så, men de har alltid dragit. Men det är som en jävla orm fram. Men det var ju det vi snackade lite med Svenne om. Just det här att jag hade ju velat se Basse då, som är så jävla stark liksom då, va? När det hade klickat på honom och han hade dratt rakt eller rakare liksom då, va? Vad han hade kunnat prestera. Jag kommer ihåg vi snackade om det när vi hade med Svenne. Men det har han gjort några gånger faktiskt. Va? Basse, det har han gjort några gånger. Han har dragit rakt några gånger, och det har visat sig att det är riktigt bra gjort. Ja, han är ju riktigt jävla bra på rälsen. Ja. Ingen snack om saker. Nej. Han är stark som en björn, den hunden. Om vi går in på det här med att bygga plankor och sånt där. Jag testade en gång i tiden då. Då satt jag byggde reglar som stack rakt ut från min vagn. Aluminium. Och sen hade jag skivor som satt där. Så att skivorna var en förlängning på vagnen framför. Så när hunden gick så hade han en skiva på varje sida. Som en ja, men precis så. Ja, skygglappar. Ja, och vi testade. Då testade vi det. Och det är ganska intressant också och roligt att prova. Men jag vet inte, vi testade lite. Men jag vet inte om vi kom så jävla långt med det. Men det var en sån här rolig grej man ville testa på hunden. Jag har tänkt på den jäkeln med många gånger. Och så vet jag för mig, Kevin då började snacka om att, men fan, gräva ett dike, inte särskilt djupt liksom, men gräva ett dike, smalt dike, och så bara hjulen rullar på varsin sida om diket.
Det funkar ju också. Alltså, en sak som jag bara vill tillägga är vad menar du med det? Dike? att du har alltså, ett rakt spår rakt framför vagnen som är ett dike ner så att hunden står nere i botten så att du måste klättra upp liksom. Den är nedsänkt så att säga och vagnen går ovanpå. Ja. Men vi pratar mycket om att det är vagn här också, men man kan ju, den här typen av träning går ju precis lika bra att göra med kedjor. Och likadant när de tränar start och stopp, det du säger att man börjar, att man går tillbaka, man säger att man drar 1 meter start och stopp, att man sen går tillbaka till starten och ställer upp och gör hela den biten rätt. För alltså, den typen av träning behöver ju ganska många repetitioner innan den sitter stenhårt liksom. Och får man med det varenda gång man stannar med kedjorna, oavsett om man går längre DV eller start och stopp eller vad det är, får man med det hela tiden så sätter man starterna mycket bättre. För man bara präntar in att du sitter vid starten, jag står bredvid, gärna titta lite mot domaren så att du får den här fördröjningen hela tiden innan du lämnar hunden. Det är en skittråkig träning. Ja. Men det man ser ut som en jävla idiot också. Man står mitt i skogen och så tittar man ut i... det är liksom... Men det är ju lite det där våga bryta ner momentet. Alltså i detaljer och sen liksom verkligen jobba på de här detaljerna. Repetition. Skittråkigt, men ja, det ger mycket. Ja, men varför träna på någonting som kommer efteråt när man inte gjort klart det första? Men, precis. Man måste och det är ju det med när du hoppar sådär liksom, va? Ja, men du hoppar långt. Jag menar, hundträning är ganska linjär liksom, då, va? Och hoppar du långt där och sen du stöter på strul liksom, då, va? Eller att hunden blir stressad eller whatever liksom, då. Ja, men då ramlar de ner så långt för de har liksom, ja, de ramlar ju ner till sin grund liksom. Alltså, det du har repeterat. Precis. I mycket träning och inlärning så pratar man ju om pyramider. Liksom. Och det krävs en ganska... Alla vet ju hur en pyramid ser ut. En ganska stor bas. Och så blir den spetsigare. Och det tar tid att bygga upp grunden. Sen tar varje steg sen lite mindre tid för att det blir mindre detaljer. Men skulle man göra tvärtom och vända den här upp och ner så blir den jäkligt instabil och kan rasa ganska lätt. Och grundträningen är ju den tråkigaste träningen. Men när man tar sig förbi den och har med sig den alltid så får man en sån stabil grund att stå på. Att så många delar av momenten är aldrig ens en issue. Liksom. Nej. Och det är mycket lättare att gå in och fixa de här små grejerna. Liksom, om man väljer att gå in och fixa dem direkt. Liksom, att det är någonting du inte är nöjd med. Eller liksom, men då är det lätt att gå in och slipa på den. Jag brukar göra en liknelse som Johan är med. Jag brukar säga korthus. Ja, precis. Att du bygger upp. Och du är inte starkare än bottendraget. Det tar du bort det lägsta kortet eller understa kortet. Då faller hela huset. Så att du måste liksom ha grunden klar. Har du inte grunden, då finns ingen anledning. Det kommer inte komma någonstans med att träna där uppe. Tycker jag i alla fall om man ska tävla. Alltså rent nu pratar jag om tävlingssynpunkt och få den bra, att det ska stämma. Sen om man vill träna styrketräning eller kondition eller ha kul, det är en helt annan sak. Nu talar jag bara rent om att få till en teknik som sitter sen för tävling och så. Precis. Sivert, du kan väl snacka lite om det här med tvåfotarstarter. Ja, då ska jag säga om det. Nej, men den är... Det jag gjorde. Jag satte faktiskt ett resår mellan bakbenen. Som var ganska mjukt i början. Och sen när han startade så märkte han att han skulle få mer andra benet. Och jag tränade mer och mer. Och sen så stramade jag till med... Jag hade olika resår med olika hårdheter. Och till slut så visade det sig att när han gick med bakre, då följde han med det andra också. Så jag säger det, jag trodde det skulle ta lång tid, men han lärde sig jättefort. Så nu när han ställer upp då har jag märkt liksom att han ställer upp ganska bra med båda benen och går fram och trycker med båda benen samtidigt. Så att, varför jag använder resår, det var för att han inte ska skadas och rycka till. Liksom, utan att det ändå ger med sig, men det blir liksom en slangbälle
grej att den kommer med efteråt. Hasar med. Och sen så stramade jag, satte jag på resår som var lite mindre, eller hårdare och till slut så och det låter jättekonstigt, men det funkar faktiskt. Och Och jag satte den ganska långt, precis under, inte längst ner med foten, men precis, vad säger man? Haserna? Ja, precis där. Där satt den, så han var tvungen liksom att gå med. Och då körde jag jättelätt också, så att det inte blev någonting. Så att det är helt klart intressant. I början så skuttade han, men han lugnade ner sig lite. Han hoppade lite först i början och tänkte det där var inget bra. Men sen så banade sig, gick fram och tog det där. När han kände att han skulle gå fram det steget, och stannade han med, om man gick fram med högerbenet först, då stannade han och så klev han fram lite med vänster, och så tryckte han på liksom. Det var fan det är skithäftigt. Det är ju en hund som man verkligen vill se då komma upp till den här galna maxnivån. Du har ju berättat vad han drar i träning, alltså dragviktmässigt. Men träning är träning och tävling är tävling. Ja, precis. Men kan han, när han kommer få ut max, den här Cobra, alltså det kommer vara så jävla häftigt att se. April nästa år, enligt mina planer. Det är skitbra. Jag ligger på 50% nu. Ja, klockrent ju. Jag går inte högre. Det är 50% utav den förväntade vikten han ska klara i april. Så att, och det går planenligt. Nu har jag varit lite halvrisig och det har varit lite för mycket jobb och så, men fortfarande så det ligger inom schemat, så att Och sen så har jag lillsorken också som jag kör lite med. Ja, men precis. Och hon verkar tycka det är skitkul, så det ska bli kul. Jag har en liten sork som ligger under mig här då, va. Den här bänken har ni vet ju, det är en hylla på den här bänken. Och så ligger det en stålbur på den. Den håller han på att krypa över nu, det lilla monstret. Det är härligt. Jag vill gå tillbaka lite till det här till tvåbensstarten. Kanske inte exakt det här med resårbandet, men när jag pratade med Martin Nielsen så snackade han om det också. Jag tror att de flesta, om man börjar titta på sin hund när de startar med ett ben, är att de har ett ben som de favoriserar. Vilket de startar alltid med höger bak till exempel. Problemet med det är ju att du också får en snedbelastad hund. Det var precis det Martin hade problemet med Bella. Så att när han gick till en fysio så såg hon ju att det var jättestor skillnad på benen. Så det finns en stor fördel även för hundens liksom välmående och allmän fysik och hälsa att faktiskt få dem att starta med båda bakbenen så att de blir jämnt. Det som händer, som du säger, när de vrider höfterna. De trycker på, som vrider höfterna, och det blir en belastning i nedre ryggen då. Drar man mjukt, då blir det inte samma sak. Men har man en hund som trycker på som fan liksom där, då kan det hända grejer liksom. Så att Det vet vi alla som har skottat någon gång liksom, att när det är det eviga lyft med benen. Nej, men det är alltid, det blir samma sak. Du skottar och du vrider, du har kvar fötterna i samma riktning och så ska du skicka iväg skyffen och ländryggen går. Det är samma sak för hundarna. Vi har inte snö i halsen. Svag liksom. del på kroppen. Nej, du har ju bara regn. Jag tränar ganska mycket styrketräning och det där och försöker hålla igång. Så var det någon somras. Jag var ute och krattade löv. Hur fan var jag handikappad flera dagar efter det. Det var inget tungt. Det var mitt vad står det här som jävla lier efter kratta. Helvete alltså. Jag var helt slut i kroppen. Jag kommer kratta löv. Men jag kommer ihåg när jag tog mitt truckkort och körde sån sidskjut där du sitter på sidan och kör. Så var det ju det när man skulle hoppa av den jävla trucken då, va? Man hoppade ju alltid av med samma fot och samma ben. Alltså efter 1,5 vecka man var ju helt fuckad liksom. Det var ju, Men det där är det är lätt. Det är ju ett av problemen med VP-träningen, att vi är väldigt endimensionella så. Det är rakt framåt och så. Det är också en av de stora fördelarna, för alla andra sporter är väldigt snabba vändningar och så i nästan alla andra hundsporter, så att det finns stora fördelar, men det är en av nackdelarna med att vi har hundar som är oftast väldigt starka i en riktning liksom.
Och då så kan man få ojämn belastning. Så det är en vettig del att kan man då, har man en hund som favoriserar ett ben i starten, så kan det vara rätt vettigt att försöka jobba för att de använder båda benen utav framförallt liksom kanske hälsoskäl för hunden, men den är också mycket starkare med 2 ben. Det man kan göra också det är att man kan gå fram så att inte linan är slack, liksom, oavsett om det är släde eller kättingar, så att man får lite spänning på det. Så ställer man upp benen så är det precis så att man känner att de står inte för långt fram, utan de har möjlighet att sträcka ut benen i första stegen och trycka med båda samtidigt. Det kan man fuska lite med också, göra just att man ställer upp dem på så sätt. För att ställer man upp båda för nära, då tar de ett steg först innan de kommer igång. Men är det så att linan är spänd, då blir det tryck på en gång och då trycker de med båda samtidigt. Det är lite samma om man sätter dem i det läget liksom då, va? Och just det, så att de reser sig och kommer upp i dragläge direkt. Ja. Jag skulle säga det, för att oftast de hundarna som sitter eller ligger inför starten, för att få samma effekt, de trycker oftare med båda benen, medan de som står upp, framförallt om selen är slack, men de som står upp rör sig oftast lite mer bakåt också. Men de som startar direkt från sittande eller liggande, där blir det naturligt att de trycker med båda benen. Men där har du ju också, när du kommer upp till de här stora hundarna, de har ju gigantiska selar med. Det var det jag märkte på EM då när jag körde Börje. Just det, man hade kört Staffy så många år, och så plötsligt så ska man flytta runt den här bruna labben, och det var jättesel att hålla reda på, koppel och skit. Man var liksom, fan hände här? Det är en utmaning. Men alltså, det roliga här är att man ser så jäkla mycket detaljer. Vi har pratat i en timme ungefär. Och det är jättemycket detaljer som vi har gått igenom. Jag har inte ens kommit till starten alltså. Vi har mer kvar. Det är helt otroligt. Alltså det finns så många nyanser i träningen. Verkligen så. Men starten är viktig, det tycker vi alla tre. Och att det är vettigt. Det är ju grunden. Alltså 90% av alla hundar som man får in, som här till exempel genom åren, det är ju starten som är problemet. Det är där de behöver självförtroendet och tryggheten, och ni måste ha band och liksom, och att du har jobbat in grunderna rätt. Ja, men det är där det fallerar alltid. Hur många hundar är det som slutar att dra mitt i banan? Exakt. Vidare banan är dålig. Det är starten nästan, som du säger, 9 av 10. Ja. De som slutar dra mitt i banan, då är du uppe på en ganska hög vikt oftast. Alltså så, och då är det på rälsen framförallt att det är tungt hela vägen och att de inte orkar. Eller en dålig bana på grus, att det går grejer som fastnar. Precis. Det var ju, Fisens styrka var ju absolut starten. Hon hade ju aldrig problem att trycka igång oavsett vikt. Men det var det här att hålla igång till slutet. Men i hennes fall så handlade det ju mer om att hon gick så jävla lågt som hon gjorde, att hon kunde inte bibehålla farten, utan hon tappade grepp liksom. Precis. Jag kan jämföra med när jag hade Tiger, när jag tävlade mot Kjellmans Hooch. Hooch, då var ju konkurrenter där, och det var ju så här att jag vet ju att på räls så var ju Hooch bättre än Tiger. För han hade en jämn och fin, han drog jämnt och fint och lugnt, va? Men ändå jämnt, alltså. Han var duktig på det sättet, men de gånger som jag hade chans att slå Hooch, det var så fort det blev ojämnt. För jag vet att, och fick Tiger igång vagnen, då genomförde han stannade, då gick det rakt igenom, för han hade så jävla explosivitet. Så att han fick liksom, jag hade tränat honom på det sättet att det ska gå igenom. Men däremot Hooch, han fick aldrig igång vagnen så snabbt, utan det gick ganska sakta. Och var det då dåligt underlag, då fastnade han på en gång. Så att där var det 2 olika grejer mellan de två som skilde liksom. Nej, men det vet ju jag med, alltså, som sagt var, Fisen och Tigra. Där var det ju då, de gångerna vi fick spö, det var ju på Göteborgsbanan, och det var Tigra. För att Katrines hundar, en del av dem går rätt mycket sida med. Men alltså de jäklarna, alltså hon kan få igång dem, och det är verkligen,
Kommer ihåg jag sa till henne att jag tyckte hon var duktig förra programmet. Grejen är så här med Katrin. Hon är duktig, men det hon är duktig på, tycker jag i alla fall, det är att hon ligger verkligen på gränsen med sina hundar. På gränsen, alltså. Hon ligger inte på sekel liksom, utan hon ligger precis på håret att det ska slå över, att det går fel. Det är det att hon kan få ut allt. Hon lyckas liksom, hon får inte ut allt. Men hon får mycket mer av sina hundar än vissa andra jämbördiga hundar i samma klass. För att hon är duktig på det och kunna resa hundarna och pusha dem hårt. Även fast man märker att de är pressade hårt. Alltså. Och ändå så lyckas hon få ge det där. Och det är rätt fantastiskt. Men som sagt, hon ligger på gränsen. Alltså, det måste jag säga. Man kan ju tycka liksom att Men det är häftigt att se vilket förtroende hon har för sina hundar. Alltså. Nej. Det är hårfint. Ja, men hon har ju ett hon har ju ändå haft ett gäng hundar nu. Ja, men det är inte bara en hund, det är flera hundar. Som gör likadant med. Så hon har ju någonting som hon får ut av sina hundar. Liksom, det där lilla extra. Som vissa andra. Och det är det jag menar att träna, när man tränar, att man försöker få ut det där lite extra ur hundarna. Det tränar muskulaturen, sitter i huvudet och får dem liksom att kämpa och använda sin kapacitet mer än vad andra hundar gör. Ja, men det är lite som jag brukar säga, det här att målet är ju att på tävling komma så nära träningen, alltså det du har kört på träning liksom, att få ut så mycket som möjligt av det på banan. Det är ju där det är, och det är ju lite samma som det här med lägsta nivån snackade om innan liksom. Målet är ju att få ut så mycket som möjligt. Hon placerar sig bra varenda gång med sina hundar. Det är ingen snack om saken liksom. Att det är inte tillfälligheter som hon är bra ena gången och sämre än andra, utan hon är ju duktig liksom. Hon är det kontinuerligt. Hon är det kontinuerligt med alla sina hundar. Och det är sjukt imponerande. Och se faktiskt. Ja. Hörrni, det är samma som Göran. Exakt samma som Göran. Yes, precis. Katrine är en jäkel på att ligga på gränsen och ändå, hon har kontinuitet med alla sina hundar. Hon tar dem ju väldigt långt liksom. Jag har fruktansvärd respekt för henne, eller så. Nu kommer man väl inte köra minus 15 igen, men nej, det var... För man visste det att hon alltid fick ut så mycket av sina hundar. Så att, nej, hon är grym. Ja, hon lägger sig inte, det är en sak som är säker. Hon är väldigt tävlingsinriktad. Så. Det kan man lugnt säga. Men där tänker jag också just det att man får in mycket, man har mycket, men man har fått träna så pass mycket, i alla fall med sin hund. Man känner hunden så pass väl att man vet ungefär när den beter sig på vissa sätt. Eller, alltså man känner sin hunds högsta nivå och lägsta nivå så pass väl. Liksom. Och dit kommer man ju mycket bara med träning. Sen håller jag inte med dig, Tobbe, om att man på tävling ska komma upp så nära träningsnivån som möjligt. Utan jag lever med den att du ska aldrig träna på den nivån som att du tävlar. För tävla är väldigt, väldigt få tillfällen. Nej, och där ska du ligga en bit över din träningsnivå. Liksom. Men det jag menar lite just det att men jag vill ha ut så mycket om jag drar liksom en viss dragvikt på träning och jag vet att kapaciteten finns liksom, jag vill komma så nära toppen som möjligt liksom, eller max som möjligt. Och där är det då att hitta den här lägsta nivån, att du aldrig klappar igenom helt, att även om du liksom inte får ut max eller nära max så rasar du inte ner så jävla långt då. Nej, precis. Det är lite så. Har en bra lägsta nivå och är säker på det, då ska du egentligen kunna gå in på den vikten. Utan snack, utan uppvärmning. Där vet jag, där kan jag kliva in oavsett. Och det är den grejen personen, den vill jag vill höja min lägsta nivå hela tiden. Det är den jag jobbar på hela tiden. Jag ska inte säga att jag skiter i vad det drar max, för det är mig oväsentligt. Det kommer automatiskt sen.
Jag vill hela tiden höja min lägsta nivå. Att han blir starkare och starkare på hans svagaste dag, om man säger så. Men det är ju lite... Det för mig är den lägsta nivån. Jag vill ha den liksom. Och det är lite, alltså det vi snackar om nu, det är ju lite också det här med... Vi har snackat om det här med tävlingar som drar ut på tiden och ingångsvikter och det ena och det andra. Det är ju det. Vet du vad din bottennivå är eller lägsta nivån är? Jag menar, då kan du ju gå in, då litar du på din hund, du vet att det här är, då kan du gå in liksom, men som är minus 15 liksom. Jag kan ju gå in på 600-700 kilo på de flesta banor. För man vet att man har den lägsta nivån. Det är ju ofta det man ser, alltså, med låga ingångsvikter och det ena och det andra. Det är ju, dels är det många nya som inte är liksom då, och sen är det ju liksom då ofta folk som inte litar på sin hund. Sen finns det ju vissa hundar som behöver en del drag för att komma igång eller behöver många drag, men det där har jag svårt för. Att komma igång. Jag tror personligen att det är många nybörjare som är osäkra på sig och sin hund. Och då anmäler de sig till en tävling för att träna tävling. Och då går de varje drag och drar för att de vill lära känna liksom omgivningen. Okej, visst, men som du nämnde, den här Staffen eller vad det var nere i Tyskland som drog 16-17 drag. Ja, det här Amstaffen. Det är galet liksom. Ja. Alltså, och att den vann dessutom. Ja. Men den hade kapacitet att dra mycket, mycket mer. Ja, jag förstår inte riktigt varför den drog så många drag innan. Men skit i det. Om jag talar för mina hundar då som jag vill få ut en max. Jag brukar säga jag har ungefär en maxdrag på 10 drag på en tävling. Det ska de klara av, att kunna dra 10 drag. Och då räknar jag alltid ut liksom hur mycket. Jag gör mina uppvärmningsdrag, kan man väl säga, 2-3 drag med ganska små viktökningar. Så jag kanske kör 800, 1000, 1200. Och sen när jag gjort de där 3 dragen, då kan jag hoppa till 1600-1700 eller. Och sen ytterligare till 2000. För jag gör alltid minst 2-3 mjuka drag för att liksom komma igång och så. Om det inte var som senast i Stockholm när jag kände att antingen drar han eller så drar han inte. Så där la jag på kvalet på en gång. För att jag visste att han klarar av det där. Men som sagt, det fanns ju andra orsaker till varför jag inte drog mer än vad jag gjorde. Men det här med att mindre hundar också. Jag tycker inte, man ska inte behöva dra mer än 7-8 drag på en tävling. Om man är duktig på att kunna och läsa de andra hundarna. Det här med pounds för pounds-listan och sånt där när man tävlar då. Man ska själv gå in. Man ska staka ut ungefär de här vikterna vill jag dra på. Oavsett vad de andra hundarna drar. Och sen när man har kommit upp till den här nivån, man känner att nu har min hund kommit upp till nivån. Nu är jag ganska nöjd med vad jag har dragit. Då är först då man börjar läsa av de andra hundarna hur pass du drar och man ska börja tävla om position. Och då, jag har alltid tänkt så här att ligger jag 6:a, då mitt mål, jag vill komma upp på 5:e plats. När jag har gjort det, nästa mål är 4:e plats. Så att det är skillnad på att ställa krav på en hund och ha förväntningar på en hund. Förväntningar har man ju alltid att man vill vinna. Men man måste ju ändå vara realistisk. Och då är det så att kravet man kan ställa är att jag vill försöka kliva upp en till placering. Det gick jättebra. Och vad gör då nästa? Ibland händer det att man kanske slår 200 på ett drag. Liksom, och går det är så jättenära på era viktklasser eller de lägre viktklasserna där, så det skiljer inte så mycket. Jag har ju minskat ner antal drag. Både på skilla och i slutet och så på fisen. Jag har ju liksom... jag snittar nog 3-4 drag på tävling. Ja, det är jävligt lite. Ja, det är jävligt lite. Men Tobbe, du är ju extrem i den änden, så att säga, på det. Ja, visst är det. Jag skulle säga så, Sivet, kan man ha en plan där 6-7 drag, att det är någonstans maxet. Säger man att man har en icke-mästerskap, så att säga, så kanske man har sitt tredje drag kanske är kvalgräns till något mästerskap till exempel. Och sen har man då
2, 3, 4, 5 drag utöver det. Mm. Som man sen kan börja fighta som platser, om det nu är så. Men Ja. jag tycker att det jag ser för ofta är att man på tävling har för dålig gameplan. Mm. Jag tittade aldrig på de andra hundarna förrän efter jag hade klarat mitt mål för den tävlingen. Ja. Det är det jag säger, det var precis det jag sa. Mm. Exakt, Precis. du har ditt mål, du ska göra med din hund. Ja, Och det, Först när du har klarat det, då börjar du titta på alla Precis. andra och säga, vad är det jag ska kriga mot? Vad har jag för möjligheter? precis. Hur bra är de? Och då börjar man titta på pounds. Innan har jag redan stockat ut som mina hundar. Jag brukar gå in på 15, 20, 25, 30 pounds för pounds eller något sånt där. Jag ökar 5 i taget någonting. nej, jag har inte brytt mig så mycket heller om motstånd och så. Sen kan jag nog då med fisen speciellt liksom, ja, man kanske skulle kört något uppvärmningsdrag för, ja, men som vi hade till exempel på SM då 22 där. Jag menar, det var en timme innan vi gick in på första draget. Så man kanske skulle dratt något eller ett par lättar där i mitten. Var någon av er med på Schack 2 där, eller där i Johan, Fastboran? Va? Jag vet inte om det var 2:an eller 1:an jag var på. Ja. För att jag hade i min holingar, jag hade ganska stor holingar, men då hade jag i sledar som stod där och kättade. Så att man kunde värma om man ville. Så kunde man gå dit och dra några drag. Så vi hade en litet område där du kunde dra lite fram och tillbaka medan du väntar. För ibland är det som Tobbe sa, han fick sitta och vänta så jäkla länge på att komma in. Och då hinner man bli kall. Liksom. Men har man då möjlighet att kanske gå dit och dra en liten kätting, bara 10 meter sådär. Bara hålla igång lite där. Då behöver man liksom inte göra de här skitdragen innan. Utan då kan man liksom hålla hunden pigg och fräsch och lite sånt där. Så det är också en sån här grej man kan förbättra på en tävling om det finns plats. Oh ja. Och det är mål. Det är drömmen, tycker jag, någonstans att man kan ha en liten uppvärmningsyta. För att, som sagt, även om du värmer upp med kätting till exempel innan och sen så tar det en halvtimme innan du drar ditt första drag, då är hunden kall. Det är skitsamma att du har värmt upp liksom, rent i alla fall värmemässigt. Så. Ja. Alltså det är väl målet som jag skulle vilja göra när jag arrangerar en tävling här. Det är väl att ha ett litet extra område där man kan dra lite där och sen samt att ha 2 domare. Nu har vi haft 2 domare när jag har haft Angela som har gått som lärling då, och dömt. Så hon har ju dömt och jag har stått bakom, så då har det ju underlättat det. Men som vi nämnde förut, det vore ju perfekt om man kan ha 2 domare som tittar framför en. Ja, det funkar ju jävligt bra när vi körde det på EM 2017 eller vad det var liksom. Jag kommer ihåg, jag dömde någon klass och då hade jag Jari på utsidan. Ja. Det gör stor skillnad. Det finns mycket. ju en hel del sådana här saker att utveckla verkligen på tävlingarna. Och jag tror att det till viss del också hade gjort det lättare för nybörjarna också. Sen tror jag det, som du sa i början, Sivet, att man kanske har sitt mål för året och då så håller man sig till det. Man kanske har kvalgränsen då, om den nu är då lättvikten 40 pound för pound. Ja, när man har dratt 40 pound för pound, ja då är man klar. Första åren kanske, året eller första 2 åren. Så att man jobbar tävlingarna på det sättet. Så kanske man har en tävling på året där man ställer högre krav på hunden. Och det kanske är då SM eller EM. Vilket det är. Precis. De andra får skit i placeringarna de andra åren. Framförallt så som vi har kvalreglerna nu, att det är pound för pound igen. Då är det bara att ha det som mål. Och sen kan man, när man har en hund som är stabil, där man har fått träningen, man har gjort alla de här sakerna vi har pratat om idag, där man har en hög lägstanivå, då kan man börja fighta som placeringen. Men det finns många som gör det. Ja. En är bland annat Pia Lotta. Ja. Hon drar inte mer än vad hon behöver. Nej. Hon pikar sina hundar på SM eller EM. Precis. Slut. Hon räcker. Hon har tagit första platsen, då stannar hon där. Hon behöver inte dra mer. Hon har inget mer att bevisa. Och det finns flera som gör likadant också. Och det tycker jag är sunt för hunden. Liksom, att man inte hela tiden pushar hunden till det yttersta, varenda jävla tävling. Ligger på gränsen. Och tyvärr kliver över den gränsen också. Ja, för som vi sa innan, den fysiska mognaden beroende på ras då, men den är väl någonstans mellan
4 till 7 år där de är som fysiskt starka. Mentalt kanske det är någonstans mellan 5 och 9 beroende på ras också. Bulldogs blir aldrig... Det är kört forever. Det är kört! Nej, men det var ju som vi har snackat om någon gång, alltså då när jag körde min gammelbella liksom då i minus 15, när du hade Bella, du hade Rutan, du hade Athene, Capella och vad fan var det mer? Men snittåldern på pallen var ju runt 10 liksom. Och, det var ju en liksom hel del. löjligt. Och det tror jag att man får ha, kan man få till den här långsiktigheten i sin både tävling och träning. Alltså, jag menar, vi har sett tyvärr allt för många hundar som är med en säsong och sen försvinner de. Ja. Andra säsongen testar de och så går det åt helvete efter någon tävling för att man har kört för hårt. Och det är så tråkigt för att många av de här hundarna har väldigt, väldigt stor potential, men hade de bara fått ta det lite lugnare. Liksom. Och jag har full förståelse för jag gjorde den där resan själv. Där mitt ego... Jag tror alla har gjort det. Ja. Jag tror vi alla har gjort det. Nej. Precis. Och det är svårt att säga till någon, du kanske ska sluta dra nu. Liksom. Det är ju den som är, jag vet jag har sagt några liksom just att men vi gamla, alltså när det gäller det då, när det kommer in nya och de kanske pushar sina hundar för hårt och det ena och det andra, eller de börjar på, det är där vi har ett litet ansvar liksom att försöka snacka med dem åtminstone och kanske visa dem i rätt riktning eller ge dem råd och tips. Istället för att bara låta det gå åt helvete, rent ut sagt. Men det är så här också som jag vill bara poängtera det här. Precis det du säger. Jag har ju sagt det till vissa människor. Just det där att de ska ta det lugnt. Men sen när jag pratade med en person i fråga då sa de så att de fick den uppfattningen om att vi som har duktiga hundar som är redan uppe, de vill inte att det ska komma upp nya för fort liksom. Så att vi håller tillbaks dem med meningen, men så är inte fallet. Men de uppfattar lite som, nej men ta det lugnt nu, du ska inte pusha din hund för hårt, du ska inte dra mig, när det är klara, du ska ta det lite lugnt. Och den här personen fick den uppfattningen då. Jag sa, men vad fan, vi tävlar inte ens i samma klass, jag försökte vara värdig. Du ska liksom inte, ha inte för bråttom. Jag vet att din hund klarar mycket, mycket mer. Men du måste fortfarande vara lite realistisk i höjningarna. Det är bättre att ta det lite lugnt. Även om hunden kanske klarar att dra 200 kilo till istället för 700 så kanske den klarar 9. Och så. Sen finns det faktiskt människor åt andra hållet. Som bland annat med Svea tycker jag. Hon har ju varit väldigt, väldigt mjuk och inte velat pusha sin hund under perioden som började. Och sen märkte hon verkligen att hunden är så pass bra som jag. Alltså bättre än vad jag trodde. Men det är för att jag tror att hon har tagit det lugnt hela tiden och inte pushat hunden. Och sen när hon väl får den här chansen att pusha, då funkar det liksom. Den hunden har så mycket kapacitet liksom. Då att hon redan har presterat det hon har gjort. När man vet liksom, men hur träningen har varit till exempel i år och så. Hon har varit helt fantastisk. Hon har ju lagt om sin handling lite grann då, och då plötsligt så känner man liksom att det är mycket mer power med allting och sådär. Jag tänkte då på det här med att säga till folk, vi har ju vårt exempel, jag du Johan. Marie Silén när hon hade Bella första säsongen där. Då sa ju både jag och Johan till henne liksom att men fortsätter du så här så kommer du vara borta om ett år. Men vi erbjöd ju hjälp. Så Marie tränade ju här i flera år liksom och bara men hade hon fortsatt som hon gjorde då så hade ju hon förmodligen varit borta från sporten. Men nu är hon i sporten, har en ny hund som ser jävligt bra ut. Allting är lugnt och fint och liksom så så det finns mycket att tänka på. Sen är det är svårt att liksom säga till någon om ens hund. Vi har ju sett här i podden hur känsligt det är när vi diskuterar enskilda hundar eller så. Men så är det ju. Det ska man inte göra egentligen. Det är därför man ska skita och prata om alltså hundar eller handlers eller något sånt där. Egentligen, precis, för det kan vara jävligt känsligt. Nej, det ska man inte göra.
Jag kan och lite prata som skit du om sa, mig själv, Siewert. det är okej. Ja, men eller hur? Men och även om intentionen som vi säger där, man säger till någon som är ganska ny i sport, men ta det lugnt liksom. Att vår intention är ju att din hund ska hålla länge och att det här kan bli så bra som möjligt. Men det tas ju inte emot på det sättet, utan det tas emot som att man försöker hålla dem tillbaka. Och jag kan förstå det, och det är det som är så tråkigt, för att det är verkligen inte det som är meningen med det. Så det är väldigt, väldigt risky business liksom, och snacka om de där bitarna. Men kolla om man tittar på det lite, om man tittar på nätet där på hundar som tränar utomlands då. De startar jättetidigt. Jag sitter med hundar som är 6-7 månader, 8 månader och pushar jättehårt. Och de tycker att de är jättebra och sånt där. Fine, det är upp till dem liksom. Men, just sådana där filmer som många kanske tittar på och tar efter då liksom, för att de ser att de är bra. Men jag är mycket för det här. Vi har alltid försökt liksom, både när var det, nu ska jag säga rätt, SVBA och SVK. Vi har alltid liksom försökt hålla den här hålla ner tolerans, alltså bra tolerans, men ändå hålla ner liksom, så att man inte pushar hundar för hårt, och försöka informera människor mycket med. Förut hade vi läger och sånt där, och då var det liksom att det som var så jäkla kul då, det var att vi var ju alla i stort sett nybörjare, och vi samlades och vi tittade på varandra och vi hjälpte varandra och gav varandra tips. Va? Och det var ju så man var. Man gick och lyssnade på andra och tittade hur de tränade och försökte liksom snappa upp grejer. Ja. Det är så man gör liksom. Va? Spionera lite. Ja. Men det är ju det. Man är ju liksom aldrig fullärd. Och man hittar alltid nya grejer. Och jag menar, jag har ju tagit till mig jättemycket grejer från dig, Siewert, till exempel. Genom våra telefonsamtal och även den här podden. Och det är ju lite som du sa, då fanns det ingenting man kunde liksom gå in och titta på eller utan man fick ju hitta, man fick snappa upp och lära av varandra och så. Och jag menar, tittar man fortfarande, alltså nu, podden är ju ett av de ställen nu där det faktiskt finns, där man kan gå in och titta och liksom ta till sig. Och nu är det ju liksom en bit över 60 avsnitt. Det finns ju någonting för alla liksom. Och kanske gå in och lyssna på. Sen behöver man ju inte ta till sig allt vi två galningar säger liksom då. Men det finns ju bra grejer och det har varit många bra gäster. Så att, ja. Ja, det finns flera vägar till Rom, om vi säger så. Ja, inget är fel. Det jag sa, all träning är bra träning så länge det inte leder till en skada liksom. Precis. Eller att man pushar hunden mentalt. Så att det är inget svårt. Jag tycker det är jättekul att det är människor som engagerar sig och gör någonting med sina hundar. Det är inte alla som gör. Nej, de här sällskapsvarianten som väl ligger i soffan och fine, visst. Men har man de här hundarna då som tycker om att jobba och sånt där, man märker att de mår så jäkla mycket bättre och får göra någonting. Ja. Det är det. Så är det verkligen. Vi kan ju ta Börje som exempel. Då, vår jättelabbe. Eva började ju bara för att hon skulle testa, hon kom hit och testade. Och det var bara för att göra någonting annat med honom och liksom få honom kanske i lite bättre form och sådär. Och det finns saker kvar att jobba med Börje. Men det man ser på honom nu när han har hållit på lite över ett år, liksom då, 1,5. Han har ju mycket mer energi och liksom mycket mer fart på honom och sådär. Och han tycker inte DV-rundor är särskilt roligt. Vi försöker liksom hitta en väg, kanske att köra väldigt korta och sådär istället med honom och köra typ de här kondisgrejerna på andra sätt. Ja. Men precis, jag tänker lite för att summera ihop det här. Just det att kondisbiten är det nog många som lägger väldigt, väldigt mycket tid på. Där man kanske borde lägga mer tid på styrketräning som innefattar en del teknik. Mer start och stopp, släde, kortare sträckor liksom. Och få med en plan i det. För att jag tror att med några undantag så är det väldigt få hundar som får långa DV-rundor att bli en väldigt, väldigt bra träning.
Det finns ju outliers som säger att det räcker att de rör på sig så får de en bra träning. Men den genetiken är det inte så många som har. Utan de flesta behöver ha ett lite mer strukturerat upplägg för att det ska faktiskt fungera. Liksom. Ska vi kliva in lite på styrketräning? Ja, men en snabb bit i alla fall. Det var det vi skulle prata om idag. Ja, det var det vi skulle prata om. Okej. För mig är styrketräning så här. Ska man träna styrketräning så kan man träna explosivitet. Och det menas att rörelsen, draget ska accelerera. Börjar man lugnt och sen får man hunden att gå fortare och fortare och fortare. Och då får man mana på hunden på så sätt att det går fortare. Så att just rörelsen accelererar. Det är där det bygger styrka. Att segdra, det är något annat. Många lägger på mycket vikt när de ska träna styrketräning. Men det som jag kör i stort sett med samma vikt. Om jag säger så här, jag kör med släde eller en kätting som har en viss vikt. Jag gör att jag varierar hastigheten istället. Jag går sakta med dem. Det är ungefär som när du trampar en cykel. Ligger och trampar 70 varv i minuten. Så går du ner och trampar i 40 varv. Vet du hur mycket jobbigare det är fast i samma vikt? Och trampar saktare. Precis så gör jag när jag tränar styrka med mina hundar. Jag drar ner hastigheten så att de får gå jäkligt sakta och jobba igenom varje steg. Och sen så kör jag olika tempohöjningar. Ungefär som jag sa nu när jag kör mina intervallträningar på 2 minuter, 3 minuter går runt. Då varierar jag hastigheten. Jag kör lite lugnt, lite fortare, lite lugnt och lite fortare hela tiden under varje del för att variera den där. Och just det här att det har jag märkt att ska du bygga styrka och få den att dra vagnen som jag vill att när man startar en vagn då ska vagnen ska inte gå samma hastighet, den ska liksom accelerera, det ska gå fortare för att det gör ju också att vagnen klarar av att gå över håligheter och sånt där. Det är mjukt och fint och fast där, men har en hund som har det där riktiga drivet och får den att jobba igenom, då har du fördel av det. Så att försök få hunden att gå liksom och mana på och då är det här svåra att hitta det där läget mellan kravet och tvinga hunden att gå lite fortare. Och då får man mana på lite. Alltså det är det. Och det gör man. Jag har gjort det genom att gå med koppel kanske och liksom jörka lite så att få dem att gå. Kom igen nu, mana på den lite så går lite fortare. Men som sagt att det här med att träna olika hastigheter med samma vikt, det funkar jättebra. Då. Just vi pratar om för nybörjare då. Det är väldigt bra också för att har man en viss uppsättning vikt så kan man kan använda det man har. Man behöver inte investera i massa nytt utan man kan variera tempot. Variera tempot, variera tiden och lite sånt där. Men just att prova att gå sakta med den hund får du säga. Du behöver inte gå en uppförsbacke eller nedförsbacke eller någonting. Gå sakta och sen driver du på lite. Och så går det sakta och det är skitjobbigt alltså. En fråga Sivert. Har du någon ritning på släde? Vad i huvudet? Okej. Nej, men det går väl att ordna. Eller du kan fota släde och bara skicka bild. Vi är inne på att försöka bygga ett par. Jag har en ritning för att jag har en mindre släde som jag bygger nu. Nej, förlåt, inte en släde, en vagn. Du vill ha släde? Ja. Ja, det är väl inget svårt för fan. Det är du bara järn för fan som är bräcker. Ja, du kan bara fota släder du har eller något sånt och skicka till mig. Det är lugnt. Tack så mycket. Jag håller bygger det lite. Så att, nej, men styrketräning det är också en grej som är lite olika. Men jag tror på det här med explosivitet. Och få en korta snabba drag liksom. Och jobba på. Har du explosiviteten plus då en bra teknisk start, men då fixar du allt liksom. Nu har inte jag någon explosivitet med Cobra, men det är det jag håller på att jobba med nu. Så det hoppas jag får nu över julen här. Så att han har alla... jag hoppas i alla fall att få till det. För att jag fick till det med de andra hundarna, så att jag kör samma sak. Det blir skitkul. Jag hoppas det i alla fall. Så att,
Och man behöver inte köra tungt heller. Utan det är liksom, kör 10 meter eller någonting sånt där. Det är som jag sa med mina styrketräningar när jag kör. Jag lägger på en viss vikt. Och så går jag ställer upp hunden så går det bra. Så går jag till mina 20 meter och så kallar jag på hunden. Så när jag kommer till mig 20 meter, då ställer jag upp honom igen och berömmer honom. Så går jag iväg 10 meter. Och den vilotiden de får, det är när jag går de här 10 meterna. Så kallar jag på honom så kommer han dit. Och sen går jag ytterligare 5 meter. Så drar han ytterligare 5 meter. Sen, det är för mig ett sätt. Där vilar jag typ 4 minuter. Och sen så vänder jag och går åt andra hållet. 20 meter, 10 meter och 5. Men fortfarande så ställer jag upp precis som vanligt. Men som vanlig start. Så att de får lite spel. Det var lite skitbra. Liksom, det var lite liknande jag körde med Fisen då i våras innan all skit hände. Ni har ju sett konstgräset utanför. Så jag körde ju i ytterkant där. Liksom då körde ett drag hela längden. Liksom då, ställde upp henne igen, ett drag och så gick vi runt liksom. Men man får inte glömma bort vilan där, för den där är viktigt. Och jag gillar den där att du har 20, 10, 5 till exempel. Man har det upplägget i meter. Sen vilar man några minuter. För att den är 4-5 minuter. För att hunden kommer inte komma tillbaka och kunna vara precis lika explosiv andra sättet. Men progressiv överbelastning som det heter så fint. Det är liksom att man på det sättet genom att vila så att de ändå får tillbaka 80-90% av explosiviteten och så kör man samma sak igen. Det kommer ta lite längre tid att göra varje grej, men när man har gjort det här ett par sätt som nybörjare så kanske det räcker med 2 eller 3 sätt. Men sen när man kommer längre och längre in så gör man 5, 6, 7 sådana sätt liksom till slut för att du får en bättre förmåga att återhämta dig och du blir starkare så att säga. Men du vet, varje sådär här sätt det tar ju nästan 10 minuter liksom. Och kör man då 5 sätt eller det är en timme liksom. Man tror det tar tid att köra det där. Men som du säger, kör man 2-3 första gångerna och så kanske man kör 3-4. Men det är viktigt att man inte lägger på för mycket utan du ska kunna genomföra allting. Och du kommer märka på de där 3:e eller 4:e gången när du kör den här rundan. Det blir tungt till slut. Jag kom tänka på det nu när du snackade om jag kör ju alltid då igång GPS och loggar alla mina revrundor. Och jag har ju legat alltså på ungefär 13 minuter per kilometer på Fisen då på revrundor och sådär. Så snackade jag med den nya vi har i gruppen, Emma då, som har chihuahua. Och jag tänkte liksom, kanske 20 minuter per kilometer. Nej, fan. Han tar en halvtimme på sig. Han har så korta ben liksom. Så att 1 kilometer tar en halvtimme. Ja, och så är det ju. Man får ju anpassa efter den hunden. Och det är en skillnad på en chihuahua och en boerboel, trots allt. Men... Hur många steg gör en chihuahua på tävlingsbanan jämfört med en boerboel? Nej, jag vet. Så att, det är ju helt olika sporter. Så är det ju verkligen. Faktiskt. Hörni, vi får faktiskt ta och avbryta där för dagen. Men sjukt kul, Sivet. Vi får väl, vi kommer inte så djupt i träning, så vi får väl köra en gång till lite senare. Vi går ännu djupare i träningen. Vi får bara prata träning. Men som sagt, träning är ju individuellt, individanpassat. Det är så. Oavsett vad man gör så är det. Och jag tror många, alltså de som har lyssnat på det här kommer kunna ta till sig en hel del tips ändå, tror jag. Och så sagt att kanske det viktigaste av allt, kom ihåg att alltså, får man råd från någon som är gammal, kanske skäggig och grå, så även om de är utan skägg men lite äldre, så är det kommer oftast från en väldigt, väldigt god plats. Det är inte ett sätt att försöka hindra någon, utan det får vi alla 3 här i alla fall vill ju gärna att så många som möjligt är kvar länge i sporten. Jag har hellre en hund som går 10 säsonger än att den går 2. Det är som jag säger, skynda långsamt. Ta den tid du behöver och så tar det lite extra. Jag håller med. Alldeles rätt. Liksom inte stressa, för att det gör livet roligare med dem också. Alltså. Och ha kul med. Det viktigaste är att ha roligt med hunden. Fantastiskt. Men får jag bara säga en till sak, snabbast bara. Styrketräning, det är också en annan sak som jag tänkte på. När hunden kör tungt, det är inte roligt för hunden. Nej. Det är jobbigt för hunden. Men däremot kan det visa det som en belöning efter han har dragit. Att det är någonting du uppskattar och att han blir belönad.
Ja. Men att många säger så här att du ska belöna hunden när du kör tungt och det. Hunden skiter fullständigt belöna när det är tungt. För att den måste kämpa. Så att, du vet själv när du styrketränar, inte fan är det roligt att stå där och pila sig själv. Liksom. Men efteråt är det klart, då är det roligt. Det är fantastiskt. Det är det man vill liksom få hunden att förstå. Att gör det här hur mycket den kämpar så kommer det vara skitkul när det är klart. Och det är det som är svårt att få dem att göra. Men då får man inte pusha för hårt heller så att det går åt fel håll. Va? Precis. Skyndar man långsamt. Träna med huvudet. Exakt. Och skyndar man långsamt där och ser till att belöningen kommer efteråt där så har man, vet du det, a recipe for success. Helt rätt. Toppen. Jättestort tack hörni. Som sagt, vi får ta tillbaka det igen Sivert. Så vi tar det snart inom ett par veckor eller så. Ja, det får vi göra. Ja, just det. Vi ska göra, då får vi ta uppdateringen på min rens. Ja, precis. Det ska vi göra. Grusbanan. Ja, det ska vi göra. Skitbra. Yes. Då har vi en cliffhanger. Perfekt. Toppen. Ha det gott allihopa. Ha det. Tack. Hej. Hej.